Spela Sword of Hope. Yeah. Vi ska ha något passande filter. Ska jag få igång när vi sätter där. Timern är igång. Vi kollar inte för det Game Boy, vi tittar för det du. Mm. Men spelen då? men tack, Asganus. Nytt spel. Prolog. Den här legenden handlar om en man som valts av ödet att bekämpa det hotande mörkret och åter ny följare 429496725. Tack. I guess. Mycket lustigt namn. Hotande mörkret och åter sprida ljuset över kungariket. En gång härskade en modig kung över det fredliga landet Rickard. Rickard. En dag som drabbades av en ond drake. Draken hade varit bunden av den magi som fanns i det svärd som genomborrat dess bild. Men draken lyckades påverka kungen och hans mörka sidor och hade snart tagit kontroll över honom. Draken övertalade den förhäxade kungen att dra ut svärdet från den gamla tavlan och mörkret spreds över landet och människorna. Tack Werewolf, jag känner mig hedrad. Nice, är det på svenska? Ja. Draken framkallade den onda guden Mammon och befallde honom att förvandla folket till träd. Mörkret låg tjockt över landet. Men när prins Theo föddes, föddes samtidigt en strimma hopp. Kungen blev rasande när han upptäckte prinsens födelsemärke i form av en dolk. Det var ett omen som gjorde honom galen och en dag drog han sitt svärd för att döda den unge prinsen. Men en tapper riddare som hette Pascal riskerade sitt eget liv för att rädda prins Theo och flydde till skogen med den unge prinsen. Lyckligtvis bodde tre mäktiga magiker i skogen som förseglade och sänkte slottet med den onde kungen ner i underjorden. En av de tre magikerna lyckades få tag i hoppets svärd, där har vi Sword of Hope alltså, som dragits ur tavlan och därefter låste de tre magikerna in sig på sina respektive områden. Tiden går, tidvattnet vänder, ett mycket viktigt uppdrag väntar dig. Wow. Finns ju Resident Evil Guide, Game of Color, ja, det är du som sitter och skriver. Födelsemärken från en dolk, vad händer ens? Får D&D-vibbar. Tack igen Mullivräck för att du valde smurfarna förresten, om jag inte tackar dig ordentligt. Har du spelat ut smurfarna själv? Är det ett svårt spel, är det ett långt spel, svårt spel. Theo! Du är stor nog att bo för dig själv. Men det är en sak som jag inte berättat för dig. Vi måste kolla filter också. Nu ska vi se. Jag tror vi ska köra på något av de här. Det här kanske blir jobbigt i 20 timmar. Vi kör den här. Nej. Jag tror nästan på. Jag tror vi får se en fiende fight innan vi bestämmer. Jag tar den här gröna så länge. Jag är gräsänkligt på dag. Jag ska nu bege mig till sängen med boken av Witcher-serien. Lycka till med. Du, tack Lirod. Ha det så gött med boken. Ny följare. Stor. Ja, kul. Men det är en sak jag inte berättat för dig. Lyssna noga. Mörkrets krafter härskar över landet och har förvandlat människorna till träd. Men vi vet ju den här. Bara den med kungligt blod i ådrorna kan rädda kungen. Bara du! Kan du läsa med en gammal röst? Nej, jag orkar inte. Okay. Hoppets värld finns hos. Jag läser för att folk. För att annars sitter jag och trycker och så hinner folk inte läsa. Ah. Så då. Weird. Ser bara Heroes face på alla. What? Det finns en kemik och hittar till Game of Color. Men det är crap. Tycker SN Game Boy är supersmart projekt. Ja, men precis. De hade ju Bergsalas kvalitetskontroll på något sätt ändå. Med hjälp av svärdet kan du besegra mörkrets krafter. Magikerna har låst in sig bakom kraftiga portar och försökte skicka nycklarna till dig med bredduvor. Men ondskan döda dem, för du skulle misslyckas. What the fuck. Theo, din uppgift är mycket svår, men du måste finna hoppets svärd. I know. Om du blir trött kan du använda magin teleport för att besöka shamanen. Sagan berättar att hans kristallkura kan förutsäga framtiden. Lyssna till honom och vinn förnyad kraft. Gör dig nu beredd inför din stora uppgift. Lycka till. Du bär rustningen av koppar och redbarhetens svärd. Okej.
Du tar med dig vitt vete, örter och en magibok. Nu kan du ge dig av. Okay. Är det någon som har spelat Sword of Hope och kan komma med någon sorts hint eller pointer eller någonting? Eller, ja. Nu ska vi se. Se i rummet. Det är rummet med minnesakerna från din 15 år gammal man. Se på gamling. Gamlingen talar till dig. Åh, prins Theo, bara du kan rädda världen, bla bla bla. Trots att det måste svårt måste rädda hitta svärdet. Jag hoppas att du hittar det snart. Använd vete. Okej. Magi, teleport. Så du streamar under egen bråd. Slå, jag tänker inte slå gamlingen. Stryk. Från nästa nivå behöver du 10 erfarenhetspoäng. Gå rakt fram och sväng där det behövs. All right. Det är bra. Styrk. Är det typ... jag ser min utrustning helt enkelt. Maximala livpoäng och magipoäng antar jag att det där står för. I guess. Kvarnrummet. Se på kvarnfäste. En vanlig kvarnsten bara. Inget ovanligt med den. Projekt Gameboy T-shirts muggar. Öppna kvarnfästet. Den är mycket tung och omöjlig att rubba. Slå kvarnfästet. Du slog på den. Inget händer. Slå på väggen. Du slog på den. Inget händer. Använd. Inget ovanligt med den. Bara ignorera då. Så är det i alla spel. Nothing unusual. Okej okay, då. Ganska mysigt spel ändå. Va? Någon ropar ditt namn. Prins Theo, lyssna till vår berättelse. Men när du vänder dig om ser du bara träd. Kan det verkligen tala? Alla hade ju blivit förvandlade träd. Och det här... Nu ser man en prick här under pilen. Och jag är väldigt, väldigt säker på att det här är en fiende. Ja, en fiende blockerar vägen. Man ser dem på kartan. Det är liksom som en minimap. Ja. Det är en mal. Mal anfaller. Critical hit. Du tar 2 poäng skada. Theo anfaller. Mal blockerar angreppet. Allt det här kommer jag inte läsa. Jag tyckte det var roligt första gången. 4 poäng skada. What? Mal fick 5 poäng skada. Kan vi inte döpa den till Mal istället? Mal. För nu ska vi... Han snackar ju något om att... Om jag var skadad... Kan jag teleportera direkt gamlingen? Oj! Gamlingen. Och det kostar inte teleport shaman. Du använder magin teleport. Du får flytta dig till shamanens ställe med hjälp av magi. Shamanen säger: här får du ett meddelande från kristallkulan. Kristkul. Minns varje ord utan misstag. Ah, okej, det här var för password. Ah. Vad nu? Enligt kristallkulan väntar en lysande framtid. Men du får inte slappna av. Var försiktig. Se shaman. Shamanen säger: jag har stor makt. Jag kan återställa dina krafter. Betalar du mig 5 guld? Nej. Jag har inte ens 5 guld. Gå då, men var försiktig. Jag har för mig gå att... Gå då, men var försiktig. Jag har för mig att när man dör... Det enda som händer... Ja. Det enda som händer... Är att man kastas tillbaka till den gamla gubben. Motocross Maniacs är riktigt nice. Faktiskt. Vi syns, Hellan. Tack för att du kollade förbi. Shamanens hus. Ja, okej. Okay. Så, shamanens hus ligger där och gammelgubben bor till vänster. Och de är grannar. De är grannar, ja, förutom här. Jag ska titta i skogen här. Titta på trädet. En träd viskar. Prins Theo. Mörkrets krafter förvandlar oss plötsligt till träd. Vi har varit här så länge att vi inte vet hur lång tid som har gått. Men hur kan du då veta att det är länge? Sinepalisorith. Tack för follow. Snälla du. Help oss. Help oss. Help oss. Ja Simon, det blir lite längre stream idag. En timme till kanske, vi får se. Ja. Jag har inget
Jag kör på lite, det är röda imorgon. Jag och Emily är lediga 4 dagar tillsammans. Och det kommer nog gå segt i det här Sword of Hope. Hjälp oss att bli människor. Måste vara någon som trollar mig. Ja, jag tror också det är Emil, det känns det. Vi ska göra allt för att hjälpa dig. Vill du veta något? Kanake? Kanake, vi kan hjälpa till. Ja, det är fantastiskt kul. Vill du veta något? Kanaka, vi hjälpa till. I skogen, där har man finhet. Kelp oss bli människor. Kelp är väl gräs i vattnet. Ja, just det. Har jag några magier? Du får inga magipoäng genom strid. Okej. Mal anfaller, bla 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 bla. Det här är översättningen till att jag kommer anfalla, eller följa det till 100%. Men minns ni vad som händer när man dör? Jag för mig att det inte är värre än att man får börja om. Jag kommer dö när som helst. Du får 4 guld. Striden ökar med 3 poäng. Precis, nu står det fiender här. En fiende blockerar vägen för dig. Tiduas has follow. Tack så mycket för follow, Tiduas. Jag gillar att ingen märkte att jag skrev korrekt läsning. Var skrev du det? Högre upp. Jag tyckte det var kul att de inte har korrekturläst i spel och så skrev jag korrekt läsning. Inte värre än Oli Base har belongt oss. Den är bäst. Just nu försöker jag bara få mitt lokalsinne att greppa runt denna fantastiska karta. Men ett spel jag gillade, det var ju det där Oinbjuden. Ja. Ja, så bra. Plocka på sig 411 grejer och bara, men var är min syster? På andra sidan porten ligger Martellmagikerns land Abood. Okej. Titta på trädet. En träd viskar. 3 magiker har skyddat landet under lång tid. Slottet är uppslukat av mörkret. Och det har sjunkit djupt på grund av deras makt. Oinbjuden. Oinbjuden är alltså uninvited på NES. Du har Shadowgate, Deja Vu och Uninvited. Uninvited kom inte till Europa, tror jag. Men Oinbjuden är alltså den svenska översättningen. Reproductions Homebrew. Titta på porten. Det är en stadig grind av järn. Ordentligt låst. Okej. Öppna porten. Den öppnar sig inte. Du kan inte öppna den utan nyckel. Stop it. Slå. Don't open that door. Porten. Tjenare. Så slå eller knacka. Abadobadobidilla. Du knackar. Du knackar igen. Men det händer ingenting. Vi går vidare. Jag kommer ju dö snart. Det dyker upp en fiende. Ah! Har du spelat Tiny Toons 2 till NES och körde en gång som en galning när jag var liten? Jag har spelat Tiny Toons 2 jättemycket när det begav sig. Men jag tror aldrig jag klarar av det. Faktiskt. Du får 1 guld. Striden ökar din erfarenhet med 2 poäng. Din styrka ökar. Minns du den magiska form... Minns du den magiska formen eldboket? Inte du minns den magiska, utan det är... Minns du den magiska formen eldboll 1? Ja. Det är som oinbjuden. Doll doll! Ja. Men det är ju... Okej, skelett.
auto. Va? Du äter vete. Nej, det vill jag inte göra. Fan. Det dyker upp en fina till. Bara för att du tog auto så kommer det här gå åt skogen nu. Blir det Mario Kart 8 Deluxe? Självklart. Det kommer jag och Emily spela så fingrarna blöder. Skelett 2 fick. Jag gissar att du kanske också ska köpa det, Simon. Det dyker upp en fina. Auto ska jag aldrig trycka på igen. Jag blev av med vete. Skönt att bara äta vete så här. Om. Sjuka mördarmala. Ja. Tru. De dyker upp en fiende, ja. Det dyker nu upp. Nu kom det rätt. Att man minns strålform är helt enligt gamla DN. Aha. Okej, okay, it's supposed to be like that. Skelett är besegrad, du får en guld. Striden ökar. Och som sagt, jag hörde i recensionen att det är mycket. Nu ska vi se, nu dog jag. Då kastas jag tillbaka. Förtvivla inte. Men var försiktig så att du inte gör slut på all din kraft igen. Och om vi kollar, färdighet 9, uthållighet 11, svärd, koppar, smidighet. Och jag har 24 livpoäng och 22 magipoäng, men jag har bara 20-20 när jag revivas. Så ska jag nå maxstyrka så får jag väl gå och hila mig. Men det tänker jag inte göra i början av spelet. Så nu följer jag Vanillipons råd och bara slå mig framåt. Så jag tror att det kan bli rätt mycket grind innan man kommer någon vart. Man blir så stark så att man börjar one-shotta fiender liksom. Just det, fienderna roamar. Precis som i Etrian Odyssey-serien, att fastän att man står och slåss mot en fiende så roamar fiender på kartan så att de kan komma och anfalla in liksom, fastän att man... vilket spel har varit längst ifrån din förväntning i projekt Game Boy? Jag trodde faktiskt att Battletoads skulle vara rätt tråkigt. Och det var fantastiskt. Och Battletoads på Game Boy har blivit ett av mina favoritspel på maskinen. Så jag hade noll förväntningar på det. Och det visade sig vara svinbra. Bättre än Bubble Ghost. Faktiskt. Fast att Bubble Ghost var jättebra. Du tittar på Stig. Där är en ärt! Va? Du får en ärt! Jajamän. Alltså, jag ligger i min kork där. Ja, tack. Nu ska vi se, nu kan jag gå upp och höger upper. Det är en ärt Court of the Year. Det är ett. Ja, det var... Detta är så Google Translate, ja. Jag fink. A song. Minns du den magiska formeln lämna? Den är på Google. Jag vet inte om jag minns den googliska formeln. Eller den... Googliska formeln. Den, ja... Vänta tills han hittar en kista. På andra sidan porten ligger Shabo, magikens land. A
Abode. Va? På andra sidan porten ligger Shabow, magikernas land Abode. Okej. Okay. Titta på porten. Det är en stadig, ordentligt låst. Öppna porten. Den öppnar sig inte. Du kan inte öppna den nyckel. Bra, då vet jag att vi är i en... Kistan är det bästa med hela spelet. Undrar vad ni snackar om. Det dyker upp en fin. Vart är vi nu? Du befinner dig i skogsboden. I boden och husfrun. Många saker är till salu i boden. Vem köper allt det här? Tja! Kanske du! Eller tja, kanske du. Ja, jag förstod. Men det var ganska kul att han står så här och tänker så här. Vem fan köper allt det här? Och så kommer så här. Tja! Kanske du! Det är ganska roligt. Jag var tvungen att googla kistan. Not disappointed. Åh, jag längtar. Inga spoilers nu. Skogsboden, där jag lever på. Titta på husfrun. Husfrun talar till dig. Vill du köpa något? Ja. Vet det kon silver? Det där måste vara en sköld. För att, eller med rustning. För den hette typ koppar. Tror jag, eller brons. Så jag kommer spara till silver. Hiro, är du halvnorsk? Nej, det är jag inte. Men jag kommer från västkusten. Halvnorsk? Ja, men det har jag hört förr. Det är inte jättevanligt. Va? Det är för att jag är uppväxt nära 6 mil från norska gränsen. Så det. Ajo. Vete och korn återgiv och förlorar kraft. Och örter ökar dina... Okej. Aldrig hört. Tror du kan skaffa allt du behöver här? Men, för kolla, om jag kollar här nu så har jag... precis, rustning, koppar. Koppar, ja. Så jag tar och farmar för den där... Nu blir man nyfiken på kistan. Ja. Jag längtar tills jag får se vad det innebär. Men innan kistan ska vi farma 50 guld. Jag har 34. Mm-hmm. Och jag är ju redan starkare nu på level 3 än vad jag var på level 1. Men vad sa du? Shogoling, hade du... Hoppas jag uttalade ditt namn rätt. Hade du spelat igenom det här när du var liten? Har du liksom någon aning om hur långt det är? Någon kollade upp How Long To Beat och det stod typ 13 timmar. Och jag har sett genomspelningar på YouTube, tror jag var på 5 timmar. Så det känns väl som 5-10 timmar borde vara ganska normalt. 42 guld. Det går ju snabbt att farma pengar. Spelat igenom på senare år hade... Nej, på 64. Ja, men precis. Grymt bra spel. Ja, att läsa mycket spel när man var liten gick inte. Jaha, är det pussel också? Jaså. Spännande. Pusselspel, check. Ja. Typ. Men lite som Shadowgate-pussel så här då, antar jag. Nej, så gick jag dit igen när jag gick fel. Ska vi se, här uppe har jag inte kollat än. Jag får inte guld efter alla strider, tror jag. Jo, jag fick 2 där stod det. Tre guld. Nu har jag 50 guld. Nice. Ja, just det, hon frågade om jag ville handla. Åh, igen! Så trevligt att du kommer igen! Det är ett nöje att servera dig. Skattkistan är i ett rum mot baksidan. Det finns en gammal skriftrull i den. Den saknar värde för mig, men vill du ha den så varsågod. Låt oss förresten tala om något annat. Vill du köpa något? Ja. Silver. Du betalar 50 guld. Du tar silver och känner på den. Vill du köpa något mer? Är det Borkas katt vi har nu eller?
lite mer random portals och brist på karta som gör det. Men du har tålamod så det behöver inte vara så farligt. Det låter bra. Ja precis, nu har jag rustning silver. Då borde jag ta mindre skada, antar jag. Jag har ju inte det här spelet så jag har ingen manual tyvärr. Jag kan... Finns det en rustning som är guld och du köper den för guld? Jag köpte silver för 50 guld. Men jag kan inte smälta ner pengarna till en. Nej. Men vad snackar hon om? För att nå... För att nå vad... Ja, jag kan gå... Där har vi kistan! Kistan! Det här, jag har faktiskt hört det här förr också. Bröst. Locket täckt av damm. Kan det här vara skattkistan som mannen i boden talade om? Öppna bröst. Du öppnar bröst. Innehållet avslöjar hur man avkodar trollformen. Formen avslöjar hur man får inspiration. Så bröst ger inspiration till prins Theo. Minns du den magiska formen? Behag! Vad händer? Okej. Åh nej. Har jag. Nu har jag behag här. Du använder magin behag, men inget händer. Åh fan. Jag gillar Molly Brecht, ska vi ta mannen i båda kan sitta. Ja. Bröst är öppen. Använd. Slå. Du slog på den. Nej, jag vill göra. Öppna bröst och få behag. Inget händer. Bröst där uppe. Det är något mystiskt här. Nej, så kan det inte vara. Det är bara en vanlig vägg. Det här, nu sa du mig annat, men det är fan svårt. Du befinner dig i skogsboden. Hej, hej. Hej, husfrun. Vill du köpa något? Stackars tjej. Nej. Tack. Men du kan ju berätta om det där meddelandet du såg i Dark Souls. Ja, det är en klassiker. När man spelar Dark Souls 1. Alla som har spelat Dark Souls 1. Så kommer man till Anorlando och slåss mot Ornstein och Smaug heter de väl. Yes. Smegol, Smaug. Och sen får man ju träffa hon här prinsessan som ligger där. Gwendolyn. Och jag har alltid spelat Dark Souls-spelen väldigt effektivt. Jag har legat ganska långt fram liksom. Jag har alltid spelat på release, tagit mig snabbt igenom dem. Och när jag har besegrat Ornstein och Smaug och ska öppna den här stora porten in till den här, till Gwendolyn, då ligger det sån här en text där på marken där det stod amazing chest ahead. Och det är bara ni som har spelat Dark Souls som förstår det här. Och jag tänker inte förklara det heller, utan man måste uppleva det här när man kommer till, jag tror hon heter Gwendolyn. Men det kan vara samma snubbe, den här prins Theo. Ja. Eller det här, nej ursäkta, han som hade mannen i boden kan vara samma som har lagt meddelandet inför där. Det dyker upp, nu är vi 18 plus. Vart ska jag nu då? Vad gör magin behag? Jag har inte skrattat så hårt på länge. Har ni sett bilden när du översätter det särskilda bär kaka till carrying cake? Guinevere heter hon. Guinevere? Jag googlade inte alls på henne, nej då. I was close enough. Bär kaka carrying cake. Japp, Danny, det måste du göra. Absolut. Men det finns ju så jättemånga... Jag har skrivit... Jag älskar ju när man skriver fel i... Vad heter det? Ja, men... textningar på tv-serier.
För när jag såg Supernatural hade lite halvspoilers. Kanske. Nej, det tycker jag inte. Nej. Men då säger de I killed her and set Lucifer free. Och det skulle man kanske översätta till jag dödade henne och liksom släppte ut Lucifer. Men vad fan översätter det till? Du bara berättar en historia, ja, så jag glömde bort poängen. Ja, men sluta. Oj, kolla här då. Träd. Kolla på torget. Tystnaden härskar på torget. Vem är tystnaden? Utan att veta varför börjar du känna dig illa till mods. Nej, illa till mods. Titta på. Tror du det? Nej, det var jag som. Titta, det är ett verkligt högt träd. Det är så högt att du får ont i nacken när du ser mot toppen. Okej. Okay. Magi, använd behag på trädet. Du använder magin behag, men inget händer. Ja, nu har jag fått fram det. Du sa ju I killed her and set Lucifer free. Och det översätter de, skulle man ju översätta till dödade henne och slutade Lucifer. Men de översätter det till jag dödade henne och satte dit Lucifer gratis. Ja, I have set Lucifer free. Alltså det är så kul. Det här är klassiker också. Nu dog jag. Min... Jag kan få upp till 32. Bästa översättningen är när de refererar någon person som... Så ja! Den gillar jag också, Mulle Bräck. Så vi sitter med lite metapaus till metapauser. Men fan är det för någon? Det är någon sån här jättedum grej där de typ har översatt. Det är någon gammal film och då har de typ satt in, de ska säga någon snygg tjej och så lägger de typ till Alice Ba som istället liksom i den texten eller så här. Ja, men de säger kanske Marilyn Monroe eller någonting sådär. Och så har de översatt det som Alice Ba. Close enough. Det är som sagt, konstiga textningar är jätteroliga. Kolla här då. Akiso Kumek. Okay. Det finns en skylt på ett japanskt ord. Don't eat animals. Ja. Ja. Gå då. Men var försiktig. Oh, jäklar, tre fiender. Angreppet träffar en vital del på malen. Malar besegrad. Nej, så går jag fel. Shamanens hus i skogen. Men hur kunde du översätta kista till bröst? Ja, alltså va, chest. Alltså, här är jävla av en skylt vid en damm där det står mata inte karparna, det är vegetarianer. De som haft kul på jobbet. Det var ju något stort träd där. Jag ska se om jag kan döda. Slå trädet. Gång! Den där Elbol 2 gjorde ju asmycket. Angreppet hade ingen verkan på Theo. Theo anfaller. Magi Elbol 2. Just då dyker en Elbol upp. Vilken var praktiskt att Elbolen flyger upp mot trädmyran. Trädmyran fick 21 poäng. Ja just det, det är Treant, ja. Det är verkligen direkt översatt. Tänker på skyltarna, kör sakta levande barn. Om det var döda barn, för sure.
Illa. Använder magin eldboll 2. Ja, det är roligt med skyltar och sånt. Det är hur mycket HP han är då? Eldbollen tar bara ett magipoäng så det. Ja visst, en annan rolig textning var någon tv-serie så de bara allt var typ såhär, everything got crazy when I brought her back. Och de översatte till allting blev galet när jag bröt ryggen på henne. Men bara, inte riktigt så kanske. Nu hände det något med trämyran här. Hjälp! Det var inget tackhjälp. Förr var jag elak, men inte nu längre. Plåga mig inte mer. Trädmyran gråter och ger dig Martells nyckel. Du får en nyckel. Trädmyran talar till dig. Prins Theo, på grund av mina goda gärningar har jag blivit populär hos folket. Jaha, det är den han säger. Okej. Använd behag. Du använder magin behag, men inget händer. Kom igen, trädet är inte elakt längre. Nej, han gav mig en nyckel, jag vill ju snacka med han. Ta det lugnt med eldbollarna. På andra sidan porten ligger Kamu, magikernas land, abode. Nyckel M. Du använder nyckel M. Den går inte att öppna. Och då kan jag faktiskt använda magi. Men du hade ju en annan där. Ja, jag har två portar att gå till. Okay. Jag kan lika gärna teleportera mig till gamlingen. Good. För då kommer jag snabbare till... Good. Yes. Nu ska vi se. Jag lät en choklad bara ligga där och tisar. Japp. Yep. Det ligger Martell. Och det här var nyckel M. Mm. Så det är garanterat hit jag ska. Ja, du fick ju Martells nyckel så. Kelp! Du använder behag på trämyran. Tycker det är småkul när man ser IMDBs adresslänkar istället för namn på karaktärer under texterna. Tycker det är lite småkul när man ser IMDBs adress... Va? ...länkar istället... IMB adresslänkar istället för namn på karaktärer under texterna. Ja. Aldrig sett. Nej, det kan inte jag relatera till heller. Du använder nyckel M! Klick! Ah! Den är olåst. Martells port är öppen. Så om jag har förstått det här spelet rätt. Så här har vi grundhubben. Här är där jag har öppnat bröst och levlat. Men... Och då finns det ett land här och ett land här. Så nu kommer vi in i Martells port. Eller i Martellandet. Och då ska man typ lösa allting här. Och sen kommer man säkert få nyckel tillbaka till hubbvärlden. Och ta sig dit och lösa allting där. Såg från ett vänneravsnitt en gång då Chandler skulle bringa en toast. Let's make a toast, det översattes. Låt oss rosta bröd. Då har de inte brytt sig. Jo, men så var det i ett OC-avsnitt när det är någon som pryder rostas bröd så tar han upp brödet. Han bara, au, hat. Och de översatte till, aj, sexy. Nej. Jo. Så dåligt. Måste jag använda nyckeln igen här alltså? Använd nyckel M. Klick, den är olåst. Okej. Det står i alla fall inte slä, nej. Klassiker. Nu ska vi se, vi går vänster. Då kommer vi till Martells hus. Tjena där, va? Du stiger in i rummet. Och ser en mager man som stirrar på dig. Okej. Okay. Tjena. I rummet. Han du också. Travar av böcker med konstigt innehåll finns överallt. Jag vill inte veta vad det är för porno som han sitter och läser här. En vit duva vilar mitt bland alla böckerna. Vem har ju sen? Vi tittar på Martell. Martell talar till dig. Det är inte artigt att stirra så där frågande på mig. Stirra tillbaka, säger Weirdfoot. Det måste vara du som är prins Ricard, eller hur? Försök inte lura mig. Försök igen när du växer till dig. Försök inte lura mig. Men om du kommer tillbaka när du är lite äldre, då kanske jag går på det. Duvan talar. Åh nej. Koko. Jag är Martells bredduva. Martell är svår att förstå, men han är snäll och godhjärtad.
Då ska vi använda lite behag på Martella, tror jag. Du använder magin behag, men inget händer. Nej. Får vi slå Martell? Gång! Vad har du gjort? Det gör ont. Vi slår duvan. Gång! Koko, koko! Det är hemskt. Sniff, sniff! Okej. Okay. Använd, jag har ingenting att... Magik. Du läser i magiboken. Vanlig magi. Jaha, det är grej. Stridsmagi. Okej, okay, det var... Denna stream är den roligaste jag sett. Det tackar jag för, snowfalling. Okej, okay. Martell var lite... Ja, jag kan väl slå rummet också. Du slog på den. Inget händer. Öppna rummet. Det öppnar sig inte. Öppna Martell. Hahaha, det kittlar. Hjälp, sluta. Oho. Vad har du gjort med mig? Du är förskräcklig. Alltså jag går härifrån nu. Jag kan inte. Öppna duva. Koko. Det är hemskt. Stoppa duvan. Vi lämnar Martell för stunden. Han verkar vara lite svår. Vi skulle komma tillbaka när vi hade växt till oss. Hur menar han då? Ja, jag vill inte veta. Ska du använda behag på dig själv då, eller vad tänker han? Såg ett norskt barnprogram dubbat till svenska, träffade en svensk och språkförbristningar uppstod trots att han var på svenska. Har du sett min idag massa att... Det var någon som hade sagt Stand Your Ground, en tv-serie, och då blev det... Det är ny mark som utforskar. Och någon som sa Dibs on the bed, och de bara, en prydnadskudd där. Jag tror det var Zombieland faktiskt. Ja. Dibs on the bed. Dörren är ordentligt stängd. Den är så ordentligt stängd att du inte får upp den. Öppna entré. Den går inte att öppna. Det finns ingen nyckelhål. Den måste vara förseglad av en star. Ska vi behaga dörren? Du använder magin behag, men inget händer. Slå. Du knackar. Du knackar igen, men inget händer. Magi. Använd. Jag är rädd. Alltså länge sedan jag skrattat så mycket. Minns inte, det var så dålig översättning. Så fattar jag aldrig. Jag tror inte du fattat att det var så här. Så här sexistiska grejer som man ligger och bubblar i under hela spelet. Alltså jag är så varm. Jag går till kylen ett tag. Men vart ska jag nu då? Om jag går till... Jag antar att jag ska göra något med han här... Martell eller vad han hette. För nu kommer jag tillbaka till porten här. Gamle bor i skogen. Bästa dubben är nog för cyber... Alltså jag har inte sett, jag vet mycket väl vad Cyborg 09 är. Jag har till och med spelat ut, tror jag, Saturn-spelet. Men jag kan inte komma ihåg någonting konkret därifrån Dead Andy. Vad är det vi missar hos Martell? Va? Du stiger in i rummet och ser en mager man som stirrar på dig. Vi tittar runt, travar och böcker, konstigt innehåll, en vit uva mitt bland böckerna. Cyborg 009, är inte det som Ruben och Filippa pratade om? Oh. Som är där de har en person som har dubbat allt. Ja just det, det är typ en dansk, en dansk-svensk kille som gjorde alla röster. Och... Ja men jag gick till kylen, det är kallt i kylen. Oroa inte, jag ska hålla upp dörren åt dig. Hahaha, du passar nog på att ligga på sofflocket. Vänta, nu händer någonting jättemycket här som jag missade. Martell talar till dig. Va? Vill du något mer? Du ger dig visst inte i första taget. Tack, Cracked, för follow. Tjena Vincent Dahlqvist. För att rädda landet måste du gå till helgedomen. Det gjorde jag ju. Om du verkligen vill rädda landet måste du komma nära den yttersta visdomens källa. Oroa dig inte. Jag ska hålla upp dörren. Och dörren år dig. Du passar nog bäst att ligga... Du passar nog bäst att ligga på sofflocket. Okej. Okay. Det är ett stort museum av danska som ingen vet vem det är. Är han ens dansk? Förmodligen. Jag antar att Martell öppnar helgedoms... Ja! Nu är det öppet. Nästa spelmässa, retrospelsmässan. 20...
19, 29 april. 29 april. 29 april. Titta på en stol. Du tittar på stol. Där är en ärt. Du får en ärt. Titta på fönster. Den är så långt bort att du inte ser. Men, nu ska jag titta på den här hyllan. Nej, den är så långt bort så jag ser inte ens. Hur vet jag då att det är en hylla? Titta på ändra. Den är så långt bort att du inget ser. Öppna ändra. Du når den inte därifrån. Öppna fönster. Du når den inte därifrån. Öppna, oj, nu tog jag samma igen. Öppna stolen. Den öppnar sig inte. Slå. Du når inte. Slå stolen. Du slog på den. Inget händer. Vad var det ändra för någonting då? Det vet vi inte. Nu går vi närmare här. Du står framför altaret. Vad händer? Jag vet inte vad händer för någonting. Titta på ändra. Men det är ju altaret. Ja, ja. Altaret är mycket vackert. Du känner dig styrkt bara av att se på det. Och åter ändra. Ja! Nej! Det är direkt nej! Översatt. Nej! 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 Fast det är skillnad på alter och alter. Ja, ja, precis. Det är ju... Fast de har de bara... Har... Herregud. Det är ett flerfärgat glasfönster. Öppna... Va? Det kan du bara inte göra. Öppna fönster. Du tror att den kan gå sönder och hejda dig. Slå på ändra. Va? Det kan du inte göra. Slå på fönster. Du tror att den kan... Ah, jag kanske inte exakt det jag gjorde. Men då kan jag inte göra någonting här. Ah, tråkigt i burk. Det är sånt som händer. Du kan inte bara ändra. Oj! Se på orgel. Det ser ut att vara en vanlig orgel. Vi har det. Prins Theo är en orgelexpert alltså. Du tror att den kan gå sönder och hejda dig. Slå. Vad är det här? En tangent är ostämd. Kan det vara? Är det något inuti orgeln? Du tror att den kan gå sönder. Men... Jag får inte öppna den. Det ser ut att vara en vanlig orgel. En tangent är ostämd. Kan det vara något... Och jag får inte använda... Ah, behag i den där magin jag har. Du får köpa något åt Miro. Vadå? Ser ni inte att det var det vanliga orgel? Nej, jag är ingen orgelexpert. Så jag... Jag kan inte... Ja, jag får inte lov att göra någonting med det. För jag tror... Om jag tar använd... Då tror jag... Du läser i magiboken. Vanlig magi. Jag får inte kasta eldbollar och så här utanför striden. Så jag har ju provat. Du kan slå den. Men jag öppnar den. Du ska gå sönder. Jag tänker på det också. En vanlig... Ostämd. Jag måste förmodligen ha något verktyg för... Alltså, det här spelet är helt underbart. Du står framför altaret. Och nu är det fin där inne. Men där hade vi skrivit... Altaret och inte ändra. Så det är bra, de har gjort någonting lite liksom. Ja. Storfmusen. Nej, inte storfmusen. Storf. Nej. Theo smidigt har minskat med smidighet. Va? Vad gör storfmusen? Theo smidighet. Vad är det som händer när han tar min smidighet? Theo använder eldboll. Alltså det här spelet. Men vadå smidighet? Svärd, silver, färdighet, uthållighet, smidighet 18. Ja, det är ju agility. Ja. Men undrar vad det... Han kan inte ta... Ah, fan. Men vadå storfmus? Vad... Jag fattar inte ens vad de har försökt. Underliga resultat när man googlar. Jag tänker inte googla storfmus. Nej. Jag fick ju resultat när jag googlade storfmus. Storfmusen BTO. Nej, du får ju... Vad händer nu? Nu är vi... Jag får ingen storfmus. Finns liksom inget resultat för storfmus. Nej, men du får ju massa autocorrects när de vill att du ska gå in på andra ord istället. Ja, sant. Storfmusen, vet du. Livsfarlig.
gravöppningen. Nej! Storfmus BT och... Men han kan inte ta min smidighet. Kanske det är Storfmusen gör. Ja, tydligen. Skönt att man har mycket magi i alla fall. Men du skulle ta det lugnt med eldbollarna, var det någon som sa? Tror du var... Nej, men det var ju mot han... mot trädmyran. Ja, ah, okej. Okay. God damn Storf... Vad är det här nu då? Ja. Elementa! Det var inte så roligt som det är. Som det kunde vara. Storfmus. Stiffa dig. Märkligt spel, tycker du? Storfmus är lika med Big Bat. Stor... Ja, stor fladdermus! Stor fladdermus! Nej, jag hade aldrig kopplat det. Nej, vad dåligt! Storfmus! Alltså, vad tänker du med? Ja, alltså, det är ju bra gjort liksom att... Förkorta ner stor fladdermus till storfmusen. Nej. Och nu är jag snart död. Okay. Alltså jag har ju plockat upp lite ärt. Nu min jag sa den magiska formen smid. Ja. Du läser i magiboken, vanlig magi, teleport och behag, stridsmagi. Öka smid. Ja, det är smidighet. Aj, min mage. Ja, det är nog Storfmusen. Nu ska vi se. Jag ska använda en ärt. Du äter ärt. Nej, var det magipoäng ärt? Det var vete som hila mig. Ja, jag kommer snart dö. Jag får levela upp så mycket jag kan. Och så får jag köpa ärt av... Nej, vete. Vete av hon där. Då spelet gavs ut i Sverige den 25 februari 1993 var det översatt till svenska. Sådant var ovanligt på en tid. Översättningen är på många ställen bristfällig. Ett exempel är chest. Ja, precis. Äter ärt. Vi har varit vid bröstet. Bakom helgenomen ligger... Ja, precis. Står för sitt håll med sens där. Se speed mouse. Bakom helgedomen ligger allmänna begravningsplatsen. Ja. Ja, välkommen till den allmänna begravningsplatsen. Vi kollar på trädet. En träd viskar. Prins Theo, du borde inte gå omkring här. Titta på graven. Det står långa rader med gravstenar. Du tittar omkring. Men ser ingen du känner. Han borde väl veta om någon känner. Vad stod det? Öppna trädet. Om du tänker för mycket på dem som förvandlas till träd. Kan du inte göra det? Nej, det är sant. Slå trädet, om du tänker. Okej. Öppna grav. Nej. Va? Det kan du bara inte göra. Slå grav. Va? Det kan du inte. Storfmus går hålla i Pokémon. Det var rätt dutt här, med andra ord. Titta på omringa. Vampyrerna kan dyka upp när som helst. Vampyrer? Titta på grav. Där står långa rader. Du tittar omkring med ingen du känner. Öppna omringa. Den öppnar sig inte. Öppna grav. Va? Det kan du inte bara göra. Men vad är omringa för något? Slå omringa. Du slog på den. Inget händer. Nej. Okay. Dyker upp en fiende. Nej! Storfmusen! Varför har de inte gjort han liksom spriten större också? Jag känner mig så sorgligt. Nej, jag gick fel. Fan, jag får säkert slåss mot en storfmus igen. Titta på trädet. En träd viskar. Jag hörde att en vampyr gömmer sig här. Någonstans. Jag är rädd. Surroundings. Ja, tack. Det är bra att ni... Åh, nej. Titta på graven. Ja. Det är sämst. Kan jag elda upp den här? Till jag använder magi. Ingen effekt. Elementa sig på som händer. Just det, de här har exploderat och typ tokdödat mig. Elementa exploderade. Du tar 7 poäng skada.
Aj, aj, aj. Åh, oh, weird moon. Shit, nu börjar det bli grava mål. Titta på träd, titta på grav. Alltså det var ju ingen liten kyrka. Träden växer så tätt att du inte ser stigen. Hur vet du att det är stigen? Du tar en annan väg. Men hur vet du att det är stigen om du inte ser den? Gravöppning, vart är jag nu då? Oh, här slutar stigen. Titta på träd. En träd viskar. Det går dåligt för mig, brunnen har varit torr i åratal. Snart kanske jag blir mumifierad. Okay. Titta på brunnen. Det är en gammal brunn. Den är täckt av ett gammalt ruttet trälock. Öppna. Du ser inte skogen för att träd i vägen. Nej, det är faktiskt så. Och tänker bla bla bla. Öppna brunn. Mm, den öppnar sig inte. Samma träd. Öppna locket. Du öppnar lock. Titta på lock. Lock är öppen. Ja. Men är det... Är det dit jag ska gå för att komma ner i brunnen? Nej, det var dit jag... Ah, så gick jag. Ruttet trälock. Jag har ju bara ett HP kvar. Jag kommer dö när som helst för att jag inte har några vete. Ska inte gå och köpa vete i... Ja, det är så långt tillbaka. Jag får väl varpa? Ja, fast jag kan lika gärna dö. Jag kan lika gärna försöka komma okay. Så långt. För att jag verkar inte... Jag verkar inte få något. Så weird wolf. Det här var lockan. Jag orkar inte skratta med slutet. Öppna lock. Skulle jag gå neråt för att gå ner i brunnen? Jag vet inte. Du går ner i den mörka, fuktiga brunnen. Var försiktig så du inte halkar. Jäklar vad långt det har gått nu. Väggen är slämmig, du känner dig illamående. Okay. Titta på hålet. Hålet är fullt av mossa. Du tror inte du kommer igenom. Öppna väggen. Den öppnar sig inte. Öppna hålet. Det är ett hål. Det kommer bli fint. Om det här spelar så långt så kommer det... Jag gillar hur Yukani skriver fel med alla sådana här stavfel i det här spelet också. Chatten blir liksom blivit påverkade. Träd ner i den lockande brunnen. När vi är inne i storfmusen. Det är för halt för att kunna stå. Du ger upp. Om mot det fullt mossa är det verkligen ett hål. En fiende blockerar vägen. Nej, vad är det här? Goblin. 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 All din styrka är slut. Nej. Det får betyda inte, men var försiktig så att du inte gör slut på all din kraft igen. Nu ska vi se. Jag ska faktiskt göra så här. Projekt Spelpojke har råkat ut för fiender i skogen. Projekt Spelpojke. Shaman. Åtställa krafter. 9 guld. Goburi nu! Aki! Aki är så med! Ja, jag är så med. Dina livs- och magipoäng återställs till maxvärde. Låter som dålig påska för Goblin. Kristallkula, shamanen säger, här får du ett meddelande från kristallkulan. Minns varje ord utan misstag. Här ska man fota. Men det roliga är ju, i oinbjuden så är det ju att... Vad är det, är ju någonting om mattan. Ja, men han dissar ju allting i... Ja, det är bara den... Den här soffan är för mjuk för min sofistikerade. Ja, den här mattan är för stor för det här rummet. Ja. Så här. Aki smäck på dig, storfmusen. Nu ska vi till hon där tanten och köpa vete. Det är vete 17 om den är. Vart var det? Hon var då. Shamanens hus. Nej, vänta, nu har jag tappat. Fördelen är att man har ju blivit så sjukt mycket starkare så det är ju bara att hacka sig igenom storfmusar och... Storfmuss kanske heter, ursäkta. Jag blir förvirrad av allt det här. Helvete! Kan det... Åh, det kommer så mycket fiender. Amen. Det var här det var. Skogsbutiken! Ja, det är det, Mullebräck.
Titta på husfrun. Vill du köpa något? Ja. Vete kostar 9 guld. Du betalar 9 guld. Vad gör örter då? Korn. Okej, de healar nog olika mycket. Jag köper en korn. Helvete ja, så brukar det gå för mig när jag ska baka. Det stämmer, Wolfsing. Det här översattes officiellt. Det här och, vad heter det? Bamse. Så, nu har jag lite backup healing ifall jag ska komma aslångt någon gång. Och nu kan jag lika gärna teleportera mig tillbaka till gamlingen. Vill du köpa något mer? Nej, det vet i fan. Översättning är väl lite av en överdrift. Ja. Dr. Pepper vet du. Det är bra. Använd nyckel M. Tycker det just översättningen så jag spelat. Ja, ja, absolut. Det, utan översättningen hade det varit lite mer enformigt. Och alla nya rum är ju faktiskt jättespännande att komma till. Det är ju jävligt mycket finare, men det är ju snabbare. Jo, alltså spelet hade ju varit hemskt om det var på engelska. Perfekta smiling för det också. Varför? Vänta nu. De här har exploderat hela tiden som har gjort att jag har tagit massa skada. Lämna. Theo anfaller. Du använder magin, lämna. Okej, så när jag använder magin lämna så kommer det massa löv? Nej, de jag debuffade dem. Fly. Theo flydde. Alltså de där exploderar och gör att jag tar massa skada. Ja, Vietnamese Crystal. Vad är det han säger? Everyone calls me Elf Monster. Everyone? They play friendly. Help each other. They used to live everywhere. Oh really, what happened to them? Don't stare me always. Till det hoppande svärdet. Sort of Hope. Så jättedåligt. Här slutar stigen. Så att jag dog ju här liksom. Det går ju asnabbt att komma tillbaka. Jag måste titta på brunnen innan jag fattar att det ligger ett lock på dock. Öppna locket. Alltså Pokémon Vietnamese Crystal är ju underbar. Ja. På riktigt. Jag tycker de är fina. Hela den John Tron-videon är jätterolig. Tio flyde. Nu ska vi se. Innebrunnen. Innebrunnen. Jag är... Och nej, jag är innebrunnen! Alltså, spelet orkar inte. Jag tog en liten paus, men nu är jag tillbaka igen. Pausen hjälpte inte så mycket. Choklad. Det dyker upp en fiende. Fly. Detta är Sveriges svar på Vietnamese Crystal. Ja, det stämmer väl. Wow! Vi hittar ett bröst! Vi hittar ett bröst! Titta på vatten, du står framför en lerpöl. Den är säkert full av bakterier. Öppna vatten. Vänta lite. Tänk noga efter. Det finns ingen anledning att öppna det. Öppna bröst. Vad är detta? Precis som du ska röra vid bröstet så hoppar den på dig. Mer bröst. It's a mimic. Mimic anfaller.
26 poäng skada. Är du på riktigt? Ja, jag får bara hoppas att jag attackerar. Nej. Typiskt bröst alltså. Nu tog jag 7 poäng skada. Inconsistent. Trevande magi. Just, ja just det, det där är så. Praktiskt att det dyker upp en eldboll just när du använder den attacken. Nej, det måste jag dra lycka till bland öppningsbara bröst och in i brunna. Låt inte stormigt ta dig. Tack Speedmaus, vi hörs. Mimics RPG'n brukar alltid vara så jäkla starka. Ja, det stämmer ju. Jag kanske ska vänta med det där bröstet. Men det kändes ju fett värt att gå och hila sig hos shamanen. Se shaman. Betala med 9 guld. Det känns som att för varje level kostar 1 guld till. Gråter du, Emily? Alltså nästan. Maler besegrad. Du blev uppäten av monsterbröst. Det stämmer. Jag vill ju ha det där bröstet. Tror jag det. Alltså det är fruktansvärt snällt att man... Visst, jag kastas tillbaka i början av spelet. Men jag får ju... Det är lättare att träffa vital del på en mal. Ja, det är bara att ta det här tvåhandsvärdet i Berserk eller vad heter det, och bara vända det. Alltså istället för att hugga med det så vänder du som ett platt baseballträ och bara puff. Då tror jag du får den vitala delen också. Det är ett månbröst. Är det ett Jamaica-bröst? Nej. Oj, oj, oj. Storfmus. Storfmusen anfaller. En beta 10. Men alltså vi har ju blivit av med smidighet hela tiden. Är det liksom permanent? Jag måste kolla på min styrka. Eller min styrk. Färdighet. Smidighet 20. Den kanske resettas när jag har... När jag typ dör. Han var så svår för han hade bröstvärn. Det vet jag inte vad det är ens. Spelet bör vara mellan 5 och 10 timmar. Lite beroende på hur stort. Så vi har mycket kul framför oss. Ja. Stort mus är det fortfarande roligaste på det grejen. Ja, det är fantastiskt. Att folk listar ut vad det stod för också. Stor fladdermus. Det är ju det här som tar tid liksom när man dör. Och så får man hålla på. Men jag tänker inte lägga. Jag tänker inte gå och köpa. Eller jag tänker inte använda massa healing. För att jag blir ändå starkare när jag går och. Går tillbaka. Men frågan är om jag ska hoppa den där kistan för, eller ursäkta, det där bröstet så länge för att se vad som ligger bakom bröstet. Kolla, jag får inte öppna. Jag måste titta på brunnen för att se att det ligger ett lock på den, så jag måste öppna den. Fly när de här elementa kommer, för de exploderar när man besegrar dem, tycker jag mig förstå. Men nu ska vi se. Där var bröstet. Vi struntar i bröstet så länge. Jag hoppas folk inte blir för sura. Va? Hade den ingen effekt på en skada? Okej.
Goblin anfaller. Nej, så gör det en massa skada. Är du sur, Feses? Förklara varför. Jaha, för att jag inte tog bröstet. Hur kan han blockera? Jag kan inte skada goblinen. Angreppet har ingen effekt på goblin. Okej. Kul med långstream, jag alla nattugglor med mig jublar. Ja, vad jag har suttit nu? 4 timmar. Nu har jag gått vilse i den jäkla brunnen också. Dit kan jag inte gå. Jag ska gå ner här. Kolla, den här jäkla kistan flyttar ju på sig. Eller? Så det är bröstet. It's moving. Eller är den till? Titta på väggen. Du står framför en lodrätt vägg. Väggar brukar vara lodrätt. Det står framför en lerbröd. Det är för att blockera. Vad finns det annars för vägg? Den är olåst men går ändå inte att öppna. Hur kan det komma sig? Slå. Behag. Men inget händer. Jag kan bröstet på det. Ja, jag kan ha fel. Vi ska slå bröstet. Gång. Det känns skönt när du klipper till den med all kraft. Din livspoäng ökade med 3 poäng. Va? Slå bröst. Du slog på den, inget händer. Nej. Öppna bröst. Den är olåst, men går ändå inte att öppna. Hur kan det komma sig? Titta på bröstet. Skatchy som tänker grön mossa. Yes. Men jag fattar inte. Jag har gått vilse i brunnen. Men att väggen är lodrät, det är bra att veta. Ja. Alltså. Omringa. Oj. Stalaktiter hänger. Ah, det är såna droppstens grejer. Jag var inte beredd på att det här super sofistikerade ordet skulle dyka upp i det här spelet. Helt förståeligt. Skattkistan är täckt av. Öppna bröstet. Vad är detta? Skratt! Du ska höra när jag har ett riktigt panikskratt. Det är hemskt. Du kan ju tänka vad jag har av mitt skratt. Och level up. Du minns den magiska formen Eldboll 3. Har du aldrig varit i Lummelundagrottan, Hiro? Jo, men det tror jag faktiskt. Jag bara mindes inte ordet. Jag tycker att det här känns värt att hila. Det borde kosta 10, ja precis. Stalaktiter, stormförmyter och bröst. Something's not... Nej, men det är liksom... Nu ska vi se. Men den som översätter det, varför sätter den bröst? Ja, men det är käst. Ja, men alltså, det är som de säger, Google Translate fanns ju inte. Men alltså, frågan är ju om personen ens har sett spelet. Det är inte som att sitta och programmera dagens spel och... Nej. Det är ju, han har bara fått så här... översätt den här koden, liksom. Sant. Ja, men det blir slagt lite bara... Sen ska du röra såsen precis som en stalaktit som droppar långsamt. Nej, jag vet inte. Ja, du måste spela den. Ja, och du måste spela SCN-versionen. Ja. Annars kommer du missa alla stormmusar. Möss, fan, jag säger fel hela tiden. Kan jag säga fel på stormmus och stormmusar? Det är same. Ja, men precis. Det känns inte som det är en svensk som har gjort nej. Det här. Åh nej. Stormmusen.
Men varför lät de inte en svensk översättare? Kanske inte fanns alltså någon... jag är glad att de inte gjorde det, men ändå. Men dö, storfmusen! Spela en av min polare och kör rätt ensam. Och då är storfmus inte lika roligt. Men fast jag visste väl att det var Big Bat också, så det var inte så kul. Ja, det är precis. Roligast om man inte fattar bara. Förmodligen. Så hyr honom rätt, så jag säger storfmusar. Ja, jag tror det också. Men ändå, ändring. Eller ändra. Slå ändra. Ja. De har ju hintat om vampyrer här också, det fattar jag inte riktigt. Men är det fladdermössor de pratar om? Eller finns det vampyrer? Ja, jag vet inte. Eldbetrö. Alltså, det är så inkonsistent hur mycket ska... Jag har blivit, helt plötsligt har jag blivit av med halva livet på vägen hit. Och när stalaktiten närmar sig storfmusen får ni öppna bröst. Med tanke på logiken hit så heter det säkert... Ja, det var det. Storfmusen. Det bara kommer, finare och finare. Det är... titta på brunnen. Öppna locket. Gå ner i brunnen. Och här är ju så konstigt. Nu är jag med på att jag får inte gå. Vänster kan jag inte gå. För då, det är mögel i vägen. Jag kan inte komma in där. Och då går jag neråt. För mögel är läskigt. Så. Men vart kommer jag ifrån nu? Jag gick neråt så man kan tycka att jag kom uppifrån. Jag ska testa att gå uppifrån. Eller jag ska gå uppåt. Den här kunde jag typ inte skada förut, så det är bara att dra ifrån. Går jag uppåt nu? Ett ljus lyser uppifrån. Det verkar vara utgången. Hur logiskt var det där? Jag går neråt. Och sen i nästa ruta när jag går uppåt, då kommer jag rätt. Så glad att jag leder från jobbet idag. Så nu, jag ska bara testa. Det är för halt för att kunna, så du ger upp. Har du sett? Kom på, pass, kom på. Vampyrer är bara skröna, de finns inte på riktigt. Storfmusen sa det. Alltså jag orkar inte. Seriöst, försök inte se någon logik. Nej. Alltså jag orkar knappt skratta längre. This is too good. In i brunnen. Oj, fantastiskt. Du stiger ut från brunn. Okej, okay. Det ser ju ut som jag är tillbaka. Ja. Men så kan jag inte säga. Jag kom tillbaka. Men han kan ju inte helt plötsligt bara, åh nej, men det här ser... Åh. Eller jag antar ju att jag måste gå och dubbelkolla. Fast bakom helgedomen. Kartan är exakt likadan. Bakdörr. Jo, men precis, nu är jag tillbaka här. Ja. Nu är du inne i brunnen längre. Men hur kunde spelet liksom bara tala om för mig att här lyser det. Det finns, det är utgången. Det var rummet jag lämnade för 2 sekunder sedan. Lite inkonsistent alltså. Ja, jag får ju guld och grejer på vägen och förhoppningsvis kanske jag har råd att köpa ett bättre vapen. Då var det ju logiskt ändå. Det jag inte trodde var logiskt. Vad då på nu? Att kartan inte made sense den här. Mm. Jag var inte slängd i sopor med ett hän för det. Titta på brunnen. Öppna locket. Men vem la tillbaka locket? Var det du liksom, eller? Jag vet inte.
Jag fattar fortfarande, jag ska döda de här goblins eller vad de heter. Jag går ner här. Nu är det helt logiskt. Yeah right. Att jag kom därifrån. Då fortsätter jag gå neråt. Det dyker upp en fiende. Och då fortsätter jag att gå neråt. Ja precis, och det var hit jag kom till. Och det var den jag inte kunde. Ja. Den är olåst men den går inte att öppna. Jag kunde inte slå den. Har du ingen magi för den? Nej. Det känns skönt när du klipper till det. Jaha, okej. Okay. Det var inte tre... Det var inte tre... Du slog på den, inget händer. Det var inte tre permanenta livspoäng det var. Okej. Okay. Men... Oh, wow. Jag fattar inte. Fattar inte hur ska gå i den här brunnen alltså. Goblin nu. Goblin. Goblin. In i brunnen. Precis, nu kommer jag tillbaka här. Det här verkar vara utgången. Men det här är ju inte utgången. Jag borde ha gått runt i en cirkel nu. Och jag kan inte gå vänster. Då går jag ditåt igen. Och då svänger vi in. Nej. Åh, den här kommer. Jag tycker det är fina susenströder. Kolla, den här exploderar varje gång den dör. Ja, oh. Den är så dryg. Det är som alla self-destruct i Pokémon. Ja, precis. Det är exakt så den är. Och då går vi höger här. Och där ligger en Mimic. Och det är allt som ligger där. Så den struntar vi. Om jag inte ska besegra Mimix. Men det ska jag prova. Det är sista utvägen just nu. Och då kommer jag till det här rummet. Och men är inte det den lodräta väggen? Här kan jag gå uppåt. Nej! Och jag skulle inte anfalla. Jag gjorde fel. Och så exploderar jag så dör jag. Åh nej! Men jag får ju as mycket guld och erfarenhetspeng och sådär, så det gör ingenting. This game. Gamles hus. Aktiesmock, vet du. Ja. Gå då. Du står på altaret. Varför ska jag stå på altaret för? Nej, du står på ändra. Nej, det stod alltid där rätt. Jo, men alltså det ändrade, det vet vi. Ja, ja. Stormfamiljet, den är besegrad. Det märks att jag inte brukar streama efter 9 för jag börjar känna mig lite trött. Jag går ju trots allt upp 5:30 på morgonen. Men den här brunnen ska inte besegra mig. No, it will not. Nej! Åh, varför anfaller jag? Nu ska vi se, Theo anfaller. Goblin fick 3 poäng skada. Goblin anfaller. Just då, typ. Ja, just det, fiender attackerar varandra. Det är ganska, ja, de kan attackera varandra. Ja, det är nice. Titta på brunnen. Öppna locket. Och nu ska vi se om vi... Jag klarade av Bubble Ghost tidigare idag. Det tog 2,5 timme ungefär. Jag kan inte gå vänster. Och går jag upp så kommer jag härifrån. Alltså måste jag gå neråt. Och när jag är i det här rummet, går jag neråt tillbaka, då antar jag att jag går upp. Nej, jag fattar inte.
Neråt. Neråt. Och den där kan jag slå. För att få tillbaka HP. Men det är ju en stege där liksom. Men jag... ja, det var den du kom från. Ja, precis. Det är den jag kommit ifrån. Och jag kan titta på väggen. Du står framför en lodrätt vägg. Titta på vatten. Du står framför en lerig. Jag kan öppna väggen. Den öppnas inte. Och så försöker jag slå väggen. Du slog på den. Inget händer. Slå på vattnet. Kors, det var verkligen katt. Vattnet stänker. Öppna vattnet. Jag bara, vänta lite. Tänk nog efter. Det finns ingen anledning att öppna det. Så här kan jag inte göra någonting. Om inte... minimum. Du använder magin minimum. Inget händer. Behag. Du använder magin behag. Men inget händer. Här kan jag inte göra något förrän jag kan på något sätt öppna kistan. Och då går jag tillbaka till det här rummet. Och då kan jag gå vänster. Dyker upp en fin. Alltså jag är så förvirrad av den här kartan. Ja. Den är ju helt sämst. Det är bara för att det är för lik. De ser för likadana ut. Nu har jag kommit till något nytt parti här. Vi går vänster först. Upp. Goblin. Ett ljus lyser. Det verkar vara utgången från brunnen. Titta på omringa. Ett ljus skiner ner från hålet. Men det för att du skulle hjälpa om du hade ett rep. Stakiter. Slå på bröstet. Du slog på den. Inget händer. Öppna bröstet. Du öppnar bröst. Där är en docka. Du får en docka. Använd docka. Du använder docka, men inget händer. Är du säker på att gå vidare i spelet genom brunnen? Jag menar, är det typ inte en sidequest? Det jag har gjort är att jag har fått nyckeln till det här området. Sen gick jag till Maltres, eller fan han nu hette. Och han öppnade helgedomen. Och helgedomen har ledit till graveyarden, som sen har ledit till brunnen. Så att jag kan typ bara vara här. Men nu har jag hittat till lite nya ställen som jag inte har varit i innan. Och här behöver jag ett rep. Så jag är hyfsat säker på att det är här jag ska vara. Och det var ju framförallt en väg här borta till höger jag kunde gå. Om jag hittar tillbaka. Ja precis, här kan jag gå höger. Så frågan är om det här... nej, nu kommer jag inte på fantastiskt. Och nu har jag hittat en docka, men jag har inte sett någon som vill ha en docka. Titta på brunnen. Öppna locket. Så jag har inget annat ställe att gå. Vad jag kan förstå. Alltså besegra mimiken kan ju säkert vara jättebra. Martell kanske vill ha en docka. Ja, vi har en duva där också i och för sig. Jag ska ge mimiken en chans till här. Det var att det kommer rätt mycket tid. Slå bröst. Vad är detta? Precis som du ska göra. Det kanske är en annan... jo, i och för sig är det inte säkert att det är en docka. Det kan vara vad som helst. Nej, hitta en docka. Okej. Okay. Är det doll? Ja. Mimik anfaller. 16 poäng skada. Elboll 3. Du tar 4 poäng skada. Mimik fick 24 poäng skada. Kantfråga sidequest. Åh! Oh. För de här kan inte ge hints. Till Barbara. Åh, finns det vad du kan rädda från det? Trots att du måste satsa allt på att hitta svärdet. Jag hoppas du hittar det. Barbara, va? Dockan. Ja, åh, nej. Ja, det är tur det.
Jag känner att jag typ skrattar klart för idag, tror jag. Ja, jag tror det också. Vi ska se om Martell vill ha en docka. Aktiesmocka. Du har nu fullt liv. Gå då. Vi är nog rätt trött i huvudet allihopa. Ja. Använd nyckel M. Martell bodde här borta. Hur länge till vill du köra idag? Jag ska se om den här rundan kan vara något vettigt. Sen är jag nog klar. Mm. Tills jag dör nästa gång, så att säga. Rummet stiger och rummet är magerman som stirrar på dig. Stirra tillbaka. Travar och böcker, konstigt innehåll. Jag kör alla kommandon här igen. Martell talar till dig. Va, vill du något mer? Du ger det visst inte första taget. För att rädda landet måste du gå till helgedomen. Om du verkligen vill rädda landet måste du komma nära den yttersta visdomens källa. Orar inte jag ska hålla dörren uppe mot dig. Haha. Du passar med det. Ja, precis, det har han redan gjort. Du, vad talar? Koko. Jag är Martells brev. Du, Martell är svår att förstå, men han är snäll och godhjärtad. Använd docka. Du använder docka, men inget händer. Använd. Nej, det finns inget annat jag kan använda här. Hello, Indy. Nah. Yeah, it's a Swedish localized game. And the translation is so shitty. Yeah, they have translated stuff like. Chest is called breast instead. Yeah. So yeah. I understand you, Indy. Have a good weekend. Stryk, slå, öppna. Nej, det var ingenting jag kunde göra. Vi kör en sista runda nere i brunnen och se om. Ja, men precis, bara. Jag behöver ett rep. Vår påsk kommer firas med att både min syster Nathalie och Emily här vid min sida. De fyller faktiskt år bägge två i påsk. Så vi ska fira Nathalie en dag och vi ska fira Emily en dag. Yay! Och så hela lördagen går åt typ åt till att baka och greja och fixa och sådär. Yeah, thanks, Indy. Vad skulle jag säga? Ja, det kommer inte bli mycket tv-spel i påsk. Det var det jag ville komma fram till. Slå på väggen där. The next game will be the Smurfs. And the Sword of Hope will probably take from 5 to 10 hours to complete. Something like that. So, we might see some Smurf next week. Det är så svenskt att säga so. Man ska säga, ah, så det kanske blir lite smurfar. Uh-huh. Men det, jag tror inte man säger det på. Nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Titta på brunnen. Öppna locket. Ner i brunn. In i brunn. Nej.
Åh, så tar jag en massa skada. Ja, bra, han dog inte. Dög det bara fint. Sådär. Bye bye. Var det höger? Nej, där kan jag inte komma någonstans. Och jag fortsatte gå neråt. Nej, det gjorde jag inte. Jag gick in där. Nu börjar jag. Där gick jag. Jag tror det är uppåt där, så jag ska bara gå och kolla vänster. Ja, precis, där har vi en till sån där. Och så går vi uppåt. Och så går vi uppåt. Och här till vänster är rep. Reprummet. Ja, precis. Min syster Nathalie och min sambo Emily fyller år på samma dag. Och så har jag Emily samma namn som Andreas andra syster Emily. Ja, det är en stor enda, ja, stor enda sörja, allt det där. Ganska kul faktiskt. Sluta. Samma dag men inte samma år. Slå vägg. Gång. Och när du slår på väggen ramlar det ner vildvin uppifrån. Och när du slår på väggen ramlar det ner vildvin. Okej, okay. Titta på murgröna. Murgröna ser ut att vara tung. Du är inte stark nog att öppna den. Ska du klättra upp för vildgröna? Klättra upp. Bra, Golgrothian skriver: bästa stream någonsin med en donation på 100 kronor. Tack så mycket, Bra, Golgrothian. Det uppskattas. Ja, vinranka. Vad stod det istället då? Vin... Jag kommer inte ihåg. Nej, något dåligt. Oj, fantastiskt. Det skriver ut på brunnen. Det var fantastiskt. En konstig plats för en gravsten. Vildöl. Jag ska testa slå på väg upp så där vildvin stod det. Vildvin. Ja. Alldeles ensam bland träden. Ja, så en titta på träd. Prins. Jan heter väl Vine. Fast ja. Med det, så. Godnatt, Asganus. Jag stänger av ganska strax här också faktiskt. Tack för idag. Prins, det går en smal stig bredvid mig. Ser du? Ja, det fick jag se. Prins. Titta på stig. Den smala stigen syns knappt. Gräset är tjockt och det ligger något hotfullt i luften. Titta på graven. Det står något. Här vilar den modige krigaren Polyniak. Han kämpade mot mörkret. En plötslig vindil får trädens löv att prassla. Då visar sig plötsligt Polyniaks ande. Svärdman. Men så översattes ju de svenska säsongerna av Pokémon vinpiska. Ja, just det. De Wine Whip och sådär. Svärdman talar till dig. Prins Theo, var snäll och gör som jag säger. En gång grät jag ett regn för den här världen. Regnet användes för onda syften av Yeti. Tack för påminnelsen. Ska jag kolla min dagliga, tror jag. Mina tårar är fyllda med starkt hat. Av dem gjorde Yeti en mäktig safirkristall. Tag den tillbaka från Yeti i tunneln. Han missbrukar den. Han sitter där och krossar den och sniffar den sakta men säkert. Du avslutar samtalet och svärdman försvinner. Okej. Då har vi fått reda på att en jätte har en safir som vi måste ta tillbaka. Som ja, men som den där... Svärdman finns inte där längre. Den där safiren i oinbjuder i... Ja, precis. Kolla här. Jag ska titta på svärdmannen, men han finns inte längre. Men hur kan han ta... Öppna svärdmannen. Svärdman finns inte längre. Slå svärdman. Finns inte längre. Uh-huh. Titta på... Men ta bort textens svärdman då. Ja, precis. Du använder docka, men inget händer. Loll. Du använder behag. Men inget händer. Öppna grav. Va? Det kan du bara inte göra. Då går vi vidare hit. Du har gått vilse efter att ha gått genom så många träd. Genom träd? Nu har jag ju typ... Nu såg det ut som jag kom tillbaka till... Ja. Till början där.
storfmus. Men frågan är om jag träden växer. Du tar en annan väg. Precis, vindil säger Ascanus, inte en vindil. Vindil, ja. Mm. Jag är så trött, jag fattar ingenting just nu. Det tror jag nog att vi alla är. Men okej, okay, så det där var en genväg för att slippa brunnen, men... Jättin skulle vara i tunneln. Är det brunnen då liksom han är i, eller vad? Titta på brunnen. Det känns ju som att jag inte har utforskat hela brunnen än. Hade man inte kunnat fly i det här spelet skulle det vara fruktansvärt faktiskt. Ska vi se. Höger där är ju kistan och där är det mimiken och det är stopp. Här kan jag gå vänster, men jag skulle anta att det är en mimik där också bara. Goblin anfaller. Nej! Så trycker jag på fel. Och där dör jag. Ja, det får bli det för idag. Jag är alldeles förvirrad av det här spelet. Och jag ska gå och... Ja, just det. Kvarnrummet. Kvarnsten. Vanlig kvarnsten. Använd docka. Men inget händer. Har du köpt Rogue One? Nej, jag var på den på bio. Jag brukar inte köpa film, så det räcker att se den på bio. Du, tack själv Shoguling, och tack alla andra. Vi ska ta passwordet här så att jag är kvar i. Se på kristallskrivan. Ja, tack alla som härdar ut mot storfmusar och annat. Där har jag password. Vi ska stoppa timern. Och jag ska ta kort på timern så att jag kan fortsätta. Nej, jag kunde ta kort på det. Storfmusar! Akta er för storfmusarna i påsk helt enkelt. Ha en glad påsk, så syns vi på tisdag. Tack för första månaden, projekt Gameboy. Nu ska jag ta en dusch och jag ska akta mig för storfmusar och bröst. Hejdå!